Varför börjar vi på SKL arbeta med medborgardialog i komplexa frågor då? Det beror ju på den här bilden som jag alltid visar. Det är ju att vi har beslut från vår kongress, alltså förtroendevalda ute i kommuner och landsting som samlas var fjärde år och bestämmer vad vi på SKL ska göra. Vad vi ska stödja medlemmarna i. Och under de tre sista kongresserna då, 2003, 2007 och 2011, och troligtvis också att vi kommer fortsätta att jobba med det här på, som man tar beslut om nu i höst, eller det är säkert att vi kommer göra det, är att vi ska stödja medlemmarna i arbetet med medborgardialogen. Och den ska ha bäring på styrprocesser och verksamhetsutveckling. Det ska inte bara vara trevliga kaffeprat, det kan man ha också. Men när vi pratar medborgardialog i vår kontext så pratar vi om att det faktiskt ska ha bäring på hur styrningen sker och också på verksamhetsutveckling. Och vi har jobbat sedan 2006 i projektet med massor med olika projekt och nätverk för att utveckla medborgardialog. Det som har kommit fram under hela tiden är egentligen, ja, vi kan göra vanliga medborgardialoger som man säger. Men hur sjutton gör vi när frågan är komplex? När det blir svårt, när folk blir arga och upprörda. Och när vi faktiskt till och med kanske inte vågar fatta beslut för att det är så svårt. Hur gör vi då? Och det vi gjorde då var att börja samarbeta med Göteborgs universitet och bad dem göra en kartläggning av hur jobbar man med komplexa frågor. Och hur involverar man medborgarna i det på ett bättre sätt än vad man har gjort hittills? Så man kanske slipper eller åtminstone tar det här nejet, protesten, mycket tidigare i processen. Hur gör vi då? Och vi gjorde en scanning runt om i världen, eller Göteborgs universitet gjorde en scanning åt oss och tittade på hur jobbar man på andra ställen. Och helt plötsligt insåg vi att Sverige var inte bäst på det här. Man gjorde det mycket bättre i USA där det bara finns. Det finns i systemet att man jobbar kring svåra offentliga frågor och att man använder medlare i de processerna. I Tyskland jobbar man mycket med det här på olika sätt och framförallt i stadsplanefrågor. I England jobbar man med det, i Spanien jobbar man med det, i Italien, alltså överallt. Och vad kunde vi lära av det då? Ja, vi slog våra kloka huvuden ihop och med ett antal som jobbar väldigt mycket med medborgardialoger och som har jobbat mycket med komplexa frågor tillsammans med Göteborgs universitet och tog fram en modell. Och nu vill jag börja med att säga det här. Det här är inte modellen för komplexa frågor, men det handlar om att få in det i styrningen. Och det här är vår modell för att man måste göra det systematiskt. Vilken dialog man än har så behöver man göra det på ett systematiskt sätt. Och det enda vi vill visa egentligen det är ju att det här att välja verktyg, metod för medborgardialog kommer ganska långt ner. Den här bilden har vi tagit fram just för att visa att man behöver få in det i styrprocessen. Och det gäller även när det är de komplexa frågorna. Det går inte att sköta ad hoc. Men man kanske måste göra det på ett ännu mer strukturerat och synligt sätt. Och det handlar om att faktiskt ta hand om motståndet tidigt. Många av de komplexa frågor vi har sett som man har jobbat med, då har några få, som ni har där, kloka människor i kommuner och landsting, eller hur? Och så utser man en projektledare. Ni får bli den, eller du får bli den som tar fram det kloka förslaget. Och sen så fattar man beslut och så försöker man, som faktiskt många säger, förankra beslutet. Och finns det något värre ord än egentligen förankra? Att man liksom ska övertyga någon och tycka som jag. Det är ju jätteknepigt. Så istället, och det här är någonting som man jobbar mycket med i Storbritannien, så tänker man om vi börjar med ett proaktivt arbete och involverar människor tidigt i processen. Och för diskussioner och lyssna på dem som säger nej och som protesterar. Och faktiskt undra, vad är det där bakom? Vad är det du ser som inte jag ser? Hur kan vi kika på det ur ett annat perspektiv än mitt perspektiv? Och genom att jobba med loopar där man involverar människor tidigt och för dialog och diskussion om en fråga så kan man faktiskt vinna både ekonomiskt och förtroendemässigt på att involvera människor i de komplexa frågorna.
Vi har inte mätt i ekonomin, men det finns exempel från Storbritannien där man faktiskt har kunnat visa i pengar på där man har jobbat med riktigt svåra frågor, till exempel kärnavfallsförvar. Det är ju inte det där man helst vill ha på sin bakgård om man säger så, va? Men hur kan man jobba med det för att få fram lösningar? Så det handlar alltså att försöka få medborgarna med sig och hitta gemensamma lösningar. Och vad kan man säga då, eller som vi kan se, att samhällskonflikter, och egentligen forskare också lyfter fram att samhällskonflikter egentligen kännetecknas av? Jo, det första är att det sällan är den enskilda personen som säger, men de finns, att jag tycker inte så här, utan oftast är det grupper som positionerar sig mot någon annan grupp eller mot kommunen, landstinget, regionen. Det finns ofta många parter inblandade som kan se på det på alla möjliga olika sätt. Så det är inte bara en fråga mellan en grupp och kommunen till exempel, utan det är ofta flera parter inblandade. Det man också kan se tydligt är att det är olika maktresurser. Vissa har chansen att mobilisera hela samhället eller journalister eller advokater och allt möjligt för att få sin synpunkt framme, medan andra kanske kommer det här lite försynt och säger jag tycker inte det här var så bra. Så hur balanserar man det då? För det är inte säkert att de som inte vågar upphäva sin röst har sämre synpunkter eller mindre argument än andra för att få till förändringen. Det vi ser också att det är de vanliga formerna för dialog eller lösningsförslag fungerar inte. Utan man måste jobba på ett annat sätt. Man måste jobba mycket djupare och samla in olika perspektiv. Och det finns många olika förutsättningar som ligger som grund för varför man tycker eller kommer in i ett problematiskt tillstånd kan man väl säga tillsammans med sitt övriga samhälle. Och ingen har egentligen full koll på vad är det som händer här runt omkring. Vet vi vad som kommer i media nästa vecka eller vet vi om det är demonstration på torget eller vad händer kring den här frågan? Och det som är så tydligt som vi har sett i arbetet kring och när vi har också studerat internationella exempel, det är att det handlar inte bara om strukturen eller sakfrågan. Oftast så bär komplexa frågor också på kultur och värderingar. Det man bär med sig i ryggsäcken som man har varit utsatt för tidigare. Och hur min by har blivit behandlad tidigare eller hur vår grupp har blivit behandlad tidigare bär man med sig in i arbetet kring frågan. Så det handlar både om kultur och struktur. Det vi då tog fram en lite speciell process som då är djupare än den som vi har haft för den vanliga styrkartan om man säger så. Och det blev ett antal processsteg där man behöver vara klar över varför dialog om den här frågan. Hur ser den ut egentligen? Man måste klargöra uppdrag. Man måste göra en beställning med ramar. Man måste genomföra processen. Komma fram till förslag gemensamt. Ta beslut och sen genomföra uppföljning. Jag ska gå lite djupare in i dem. Den första är någonting som man faktiskt måste ta ställning till bland politiken. Och kanske bland ledande tjänstemän också. Alltså är frågan både komplex och möjlig för att skapa konflikter? Hur ser vi på frågan egentligen? Hur ser den ut? Eller står vi redan mitt i elden som Martin brukar säga? Där det redan brinner runt omkring oss. Hur ser frågan ut? Man måste sätta sig ner och faktiskt gestalta eller skapa bilden av. Nästa fråga är vi som beslutsfattare påverkbara? Eller har vi redan bestämt oss? För har vi redan bestämt oss, ja då är det att köra. Och så får man ta att folk blir arga på olika sätt. Den tredje frågan om man vill gå in i just den här modellen, det är vi beredda att släppa lite makt för att faktiskt förhandla fram frågan tillsammans med medborgarna och andra intressenter i samhället. Vad innebär det? Och den sista är, finns det politisk enighet om det? För annars så tror vi att man nog behöver nå
en politisk enighet om att vi ska jobba på det här sättet. Inte vad resultatet ska bli, men att man faktiskt är beredd att jobba tillsammans för att hitta lösningar. Så att man inte blir huggen i ryggen av ett oppositionsparti sen som säger nej, men det där tror vi inte alls är bra. Utan det måste in i processen. Så man måste finna någon form av politisk enighet kring att man vill använda den här modellen. Det här är egentligen Bernhards och Martins. Ni är bäst på den här konfliktlinjen och vi kommer prata mer om det i eftermiddag där ni kommer få ta era exempel och fundera på var någonstans finns mitt exempel på en konfliktlinje. Sitter ni redan i elden där alla är jätteupprörda? Eller börjar ni se att det är i början där man kan se att man börjar skämta om det där på kommunhuset och så vidare. Men det här, den ska ni få jobba med. Det är en som faktiskt kan ge en ganska bra bild. Var är vi någonstans? Det finns ju olika former för att hantera konflikter. Och man kan ju välja att köra över folk. Och i vissa fall gör ni det. Ute i kommun och landsting. Man säger, nej, men nu vill vi ha det här. Vi har gått till val på det. Vi bestämmer oss och så kör vi. Och i vissa fall så finns det så mycket regler. Så det är inte så mycket som vi behöver ha dialog kring. Utan man följer de regler som finns enligt lagar och avtal och vad det nu kan vara. I vissa räcker det med den interna diskussionen. Hur gör vi? Det här är regelverket. Vi föreslår det här alternativet och så fattar man beslut om det. Och det sista är ju, vill vi föra dialog kring den här frågan? Och här någonstans måste man ju ta ställning. Vad vill vi vara? Och hur vill vi jobba med den specifika frågan vi har som vi upplever som komplex? Vi har tagit fram den här. Den är fortfarande under utveckling kan man väl säga. Martin och jag som börjar på en servett. Eller hur? Hur det kunde se ut. Och vi funderade på, ja, politiken behöver ha beställarkompetens när man jobbar med dialoger. Och fundera på, ja, den här frågan, ska vi ha dialog kring den här eller inte? Och hur djupt i sådana fall? Och vissa frågor så är det så att, ja, men vi är folkvalda, vi fattar beslut, punkt. Så. Och då har man kontroll över organisationen och man säger också att det här har inte medborgarna med att göra, så att säga. Andra frågor. Så vill man ha medborgardialog, men man vill ha beslutanderätten om hur den ska gå till och hur man använder resultatet och vilka frågor som ska komma upp. Alltså där man har ganska tydlig struktur. Tycker ni att huset ska ha 5 våningar eller 3 våningar? Det är påverkningsbart. Ingenting annat. Vi ska bygga ett hus till exempel. Och det är ju en form. Här kan vi säga att de flesta har sina medborgardialoger idag. Det är här de flesta. Man bestämmer om formen och vad man får bestämma om inom dialogen. Den andra är att vi beslutar om resurser. Vanligt när det gäller ungdomsråd. Vi beslutar om att vi avsätter 400 000 och sen får ungdomsrådet ha hand om och besluta om hur de ska användas. Där man ändå tar avstånd, man gör en ram men man låter andra bestämma. Martin har en liten annan bild av det här men vi är alltid lite oense om hur det ska se ut. Den sista frågan, och det är här vi menar att de komplexa samhällsfrågorna kommer in. Där man faktiskt funderar att nej, men det här kan vi inte lösa ensamma. Vi måste lyssna, fråga, förstå hur andra ser på den här frågan. Och vi måste medskapa och göra tillsammans. Och någonstans här behöver politiken tillsammans med tjänstemän som ska skickliggöra sina politiker fundera på vad gäller kring den här komplexa frågan. Hur mycket behöver vi faktiskt involvera medborgarna för att nå ett resultat som vi kan leva med? För vissa frågor ser vi tragglas i kommunerna och finns där utan att man egentligen hugger tag i dem. Fast man skulle behöva lösa dem på ett annat sätt än vad man gör idag. Så det finns en behov av någon form av beställarkompetens som man kan välja väg. Nå, och då innebär det alltså att identifiera frågans komplexitet. Att göra någon form av riskanalys om vi inte gör något. Om vi behandlar den på det ena eller andra sättet, vad händer då? Så man gör någon form av riskanalys kring den fråga man har. Vilka är intressenter i frågan? Och då inte bara tänka på dem där ute, utan också tänka på dem internt. För att komplexa frågor kan också skapa massor med spänningar
i den interna organisationen. Som handlar om makt och hur man ser på frågan, vem som ska få vara initiativtagare och så vidare. Så man behöver titta på den här intressentgrupperna som är involverade. Man behöver också identifiera egentligen vad behöver vi för resurser. Kan vi hantera det själva inom organisationen eller behöver vi ha någon utifrån? Hur lång tid tror vi att vi måste avsätta för det här? Alltså att göra någon form av resursanalys kring det. Och förstås identifiera den interna kompetensen för vem som ändå kan ha någon form av ansvar internt kring det här. Och då inte bara tänka att den här personen kan de här frågorna eller något sånt, utan också tänka på vilken position har den här personen i organisationen. Är det en position som andra har förtroende för? För att jobba med komplexa frågor handlar också om att man måste ha någon förtroendebas. Så det är också en viktig utgångspunkt. Det här är vår lilla modell som vi har försökt åskådliggöra. Min stora son tyckte den såg fjantig ut. Han sa, gud, det ser ut som en barnteckning. Ta dem med på allvar, sa. Men nu får ni ta det till er om det här. Och då är det första steget i processen, det är att samla perspektiv. Och anledningen till att vi använder ordet perspektiv, det är utifrån tanken att perspektiv kan man, det är inte så farligt att ändra. Jag kan byta lite perspektiv, jag kan ställa mig från ett annat håll, så ser jag er på ett annat sätt. Medan åsikter är mycket svårare, jag har mina åsikter, det är mycket svårare att ändra. Men perspektiv kan jag förflytta lite. Så därför pratar vi om att här i första steget så samlar vi in olika grupper individers perspektiv på den komplexa fråga vi behöver jobba med. Och det kan vara länge man behöver jobba med det här. Eller det kan gå snabbt. Det beror alldeles på hur stor gruppen, massan är som har perspektiv på frågan. Och frågar man tillräckligt många så finns det till slut en mättnad, då kommer perspektiven oftast tillbaka. Så man ser, ja men det är det här som är liksom det stora vi behöver gränsa in. Perspektiven har vi prövat att göra så att man sen redovisar i en rapport. Så det blir väldigt tydligt att det är så här man har sett på frågan. Från de olika grupperingarna, individerna. Så att alla kan se också att det är så här det ser ut. Sen står det inte Kalle Pettersson tycker så. Det är inte så, utan mer att vi ger en bild av de olika perspektiven. I nästa steg så väljer de olika perspektiven sina företrädare. Vem vill gå in och vara en form av arbetsgrupp i kommunen? Jaha, nu kommer jag. Ursäkta mig, nu har jag missat en bild. Jag pratar för fort. När vi pratar om perspektiv så brukar vi också säga använd den här. För det är lätt att tänka att de enda som har perspektiv på dem, det är de som hörs. De som är högaktiva och högt berörda, alltså prioritet 2. Det är lätt att fastna, men det är de vi hör så det är de vi tror är berörda. Men man måste tänka vidare och tänka, ja men de här som är lågaktiva men ändå berörda, vilka är de då? Som vi inte har hört än, men som borde ha ett perspektiv på den här frågan. Som också är berörda av den. De här som är högaktiva och lågt berörda som alltid hörs av. Och som oftast är de största bromsklossarna som säger nej. Hur tar vi hand om dem i det här? Vad finns det där guldkornet bakom nejet som vi kan använda? Och hur ser vi på stora medborgarkollektivet? Hur ska de bli involverade? Kanske för att bredda problemet. Så det blir en balans mot de här starka särintressena som ni kommer att höra här uppe. Så det gäller att inte bara tänka att ja, det är de här som vi hör. Utan bredare på vilka som är berörda. Och det man behöver göra sen med intressegrupperna. Det är helt enkelt när man väl har hittat dem. Formulera vad den komplexa frågan handlar om. Designa en process för arbetet. Visualisera parternas intressen. Definiera samspelsregler. Hur ska vi jobba tillsammans egentligen om vi ska fortsätta att jobba? Identifiera risker. Plan för hantering av om man överträder det. Och tydliggöra och legitimera processledarens roll. Och det är en viktig del som vi har sett i arbetet. Det är att man behöver någon form av
oberoende processledare. Så att alla grupper kan känna att han eller hon inte bestämd av någon annan hur det här ska gå till. Utan man går in och är oberoende och har samma relation till de olika grupperna. Så det, vi brukar kalla det för neutral processledare. Sen kan man ju diskutera ordet neutral rätt mycket. Men att det är någon som inte känns som att ja, det är någon kommunen har skickat ut eller så. Utan att man kan uppleva det så. Nå, och då, när man då formar den här gruppen som börjar här. Egentligen skulle jag ta den andra först, eller den här först. Då första steget är att perspektiven väljer medlemmar i arbetsgruppen som jobbar tillsammans för att finna en lösning. Och i den arbetsgruppen så ingår också förtroendevalda, tjänstemän, kanske på olika nivåer och så. De har också perspektiv på frågan. Det första steget i den processen det är ju att man skapar sig mer kunskap om frågan, den komplexa samhällsfrågan. Hela gruppen får gemensam kunskap kring vad handlar frågan om egentligen. För att sen gå vidare till att diskutera vad har vi för lösningar kring det här då? Hur bryter vi perspektiven mot varandra? Och kanske till slut komma fram, eller inte kanske, men att komma fram till någon form av gemensamt förslag. Både av det vi kan vara överens om och konstatera att det här kommer vi inte komma överens om. Så man har en ganska tydlig bild av det här kan vi göra gemensamt för att faktiskt hitta lösningar på det problem vi står inför. Och det sista steget som vi alltid måste göra här i alla fall, även om man gör annorlunda i andra länder. Det är, vi har ett representativt system. Politiken måste vara med och fatta det slutgiltiga beslutet om hur hanterar vi resultatet av den överenskommelse som man har nått genom att processa lösningar tillsammans med olika perspektivbärare. Och politiken behöver både besluta hur beslutet ska gå till. För man kan ju tidigare skede sagt att vi kommer göra som den här gruppen har kommit överens om. Men man måste också besluta hur genomförandet av förslagen ser ut. Hur ska vi genomföra det här sen? Hur går vi vidare? Kan vi gå på det gruppen har bestämt att vissa tar ansvar för olika delar och så vidare? Och man måste också bestämma hur ser man till att det händer något? Så det inte bara blir ett fint papper man har tagit fram och säger tack, ni hade de här lösningsförslagen. Utan det ska ju hända något där sen, ute i verkligheten. Så det är en process man måste jobba med och politiken och tjänstemännen. Politiker och tjänstemän måste vara med i hela processen. Man kan inte här fatta ett beslut, gör den här processen och så sitter man in i kommunhuset och hoppas att någon annan ska sköta det, utan man måste vara med. Som ett av de olika perspektiven, eller flera kanske. Och följa upp och utvärdera. Då, det är ju, man måste lära av processen, vad har gått bra och vad har gått mindre bra. Och att man faktiskt följer upp de åtaganden som de olika grupper har gjort. Så att det inte slutar bara för att man har haft de här medborgardialogen. Utan man måste faktiskt se till och hänga kvar att det händer något. Och inte minst, det är ändå en mindre grupp som har varit med. Hur kommunicerar man resultaten? Så att faktiskt fler får se det är det här vi har kommit fram till. Och kanske behöver det börjas en ny process. Vilket vi ser internationellt. Att man liksom gör en och så kommer man en bit på lösningen. Sen börjar man på nästa och så kommer man en ytterligare till bit på lösningen av den komplexa frågan. Hur länge var de hade hållit på med flygplatsen i Österrike? Var det 10 år? Ja. Ja. För att den var en sån komplex fråga som man måste ta det stegvis och beta av svårigheter i frågan. Vet inte om ni har någon sån superflygplats som ni behöver jobba med, men vi har ju lite andra problem som vi behöver brotta in oss i. Nå, och det vi kan se, det handlar om ett nytt synsätt på makt. Att kanske tänka att genom att involvera människor så kanske jag får mer makt för att folk får förtroende för mig. Så istället för ser det som att nu lämnar jag makt och blir av med makt så ser det som att det här kanske gör att jag faktiskt stärker min makt istället. Mod att våga gå in i det här ser vi helt klart.
både hos politiker, tjänstemän och medborgare. De är inte heller med på att, eller vana vid att vara med på såna här processer och bråka fredligt, som Martin brukar säga. Hur gör man det? Och inte bara kan sitta här med mina kompisar och säga, usch, fy vad dumma de är. Utan jag måste faktiskt gå in och vara med. Ja, jag ska inte gå igenom alla de här. Men i alla fall så ser vi att det här är en av de viktigaste. Alltså processledare som hjälper till med den här processen, som då är oberoende på olika sätt. Och som faktiskt har trovärdighet bland alla grupper.